Nádherné. Hosszú kőzpacka. Gond itten. Ott jár a mi kaptán. Charlie Open, du har sitt livs hit här. Charlie Obrasmus åker upp i ledningen nu. Tredje plats, bra kört. Vi har gjort i borgen och bak, tror jag. Fjärde plats. Det är för att få lite tid på en egen roll. Har vi Lyrum. Levis Bölle. Och så har vi Isak Stenberg. Kom igen Isak, det ser bra ut. Kämpa Isak. Här kommer Udo från Älvsjö. Kämpa Udo! Härligt, härligt! Oj, vad Udo kör! Rasmus Nordling har gått upp i första plats där. Snyggt!